Så jag har aldrig snörat en sån här, men... Jag vet inte ens om man åker. Sådär. Så om jag trillar, är det röven då som ska ta emot? Tänker ja. Just nu för det är därför du har inget knäskydd. Det är därför man får ett knäskydd. Ska jag testa att sätta mig? Ja, för att du har inte Tack för att jag fick prova. Ja. Men hur går vi vidare nu? Jag vill verkligen... Man kan ju välja olika kulager, de har olika hastigheter och så vidare och så vidare. Men som nybörjare, plockar du de kulager du har i och sätter de här, så funkar de. Någon gång kunna få köra en båt med A-laget, Crime City. Herregud, det var så jävla häftigt. Jag fattar inte hur det skulle gå till, bara för det känns som att alla andra kan, men inte jag. Jag kan springa in snabbt. Okej. Ja, precis. 500 av varje. Ja. Tack. Ni skickar faktura, va? Ja, faktura. Perfekt. Tack så jättemycket. Så fucking cool! Oh, cool. Och sen också I Love World Derby. Ja. Perfekt. Ska bara ta upp en sån här. Mamma. Ja, mamma kommer ikväll. Hon ska passa dig. Vill du ha den? Mm. Ja. Fick en fin, va? Mamma. Mamma. Vi borde göra sådana här svetteband ju. Eller hur? Men du, vi skulle träffas 6:30 ikväll, va? Jo, vi får, jo, kanske. Men alltså, för jag måste se om jag kan hitta någon bra boutfit till imorgon. Ja, men jag ringer sen, Fenix. Okej, hej då! Det låter mot oss. Titta.
Vad fin den var, va? Nej, man får inte röra andras grejer så. Absolut inte. Han är utomlands ganska långa perioder. 5-6 veckor i taget. Sen kommer han hem och sen är han hemma i 1-3 veckor. Och så blir det så att nu är Hoffi hemma. Nu ska jag träna. Nu kan jag springa iväg. Och så tänker han att varför prioriterar inte hon mig? Jag måste bara fixa detta. Jag vet att du är jättetrött. Nu ska mamma bara se vem det är som har varit med. Så vi ska skriva detta nu på båda korten. Mm. Hej. Dusty. Hej. Det är många som rynkar på näsan när jag säger att jag tränar 5-6 dagar i veckan. Så säger de, va? Men vem tar hand om barnet då? Hej. Din lilla troll. Men jag skulle ljuga om jag säger att jag inte vill träna då jag blir 7 dagar i veckan. För det vill jag ju. Jag vill så himla mycket. Vid varje jam som varar i max 2 minuter så har man 4 blockers från vardera lag på banan. De ställer upp bakom en linje som kallas pivot line. Sen har man från vardera lag en person som får poäng. Och de här personerna kallas för jammers. Och de har en stjärna på hjälmen. När första visslan blåser så börjar blockerserna röra sig. Och när de allihopa har kommit över pivot line, då blåser visslan igen. 2 gånger. Tup, tup. Och då får jammerserna börja åka. Och de får poäng per motståndare de åker förbi. Varför jag gör derby är för de där sekunderna innan man hör visslan och man står som jammer. Och allting blir helt stilla. Det är publik och det är människor överallt och det är liksom egentligen massa ljud och massa rörelse och färg. Men det blir en närvaro här och nu som jag inte upplever att jag har kunnat nå någon annanstans. Verkligen den där klyschan, roller derby, save my soul. Vi har vunnit Sveriges första värld! Det här är det som är livet alltså? Ja. För första gången så
Är det någonting jag sätter före relationer? För att det är liksom, det är så starkt. Det är ingen som kan komma emellan det. Mellan mig och Durbin. Jag fick grattis från han som intervjuade mig på P4. Festa till soluppgången, skrev han. Efter när jag kom hem från träningen så mår jag skitbra. Då har jag fått socialt, fyllt på sociala kontot. Plus att jag har fått en fantastisk träning liksom. Men sen nästa dag så startar jag från zero igen liksom. Det är faktiskt någonting som kan, man kan göra illa varandra i roller derby också. Med naglar. Jag vet när vi håller på och övat så här, whippa fram varandra med händerna till exempel. Då kan man ju gilla varandra med naglarna. We've got two blockers standing up in the penalty box, winding down their time, going to be quickly rejoining us this next jam. We've got. Nu har jag varit singel väldigt länge. Och där ur har jag skapat den här traditionen. Och det är att på kvällen då, innan min födelsedag, så ser jag till att jag har en present till mig själv. Och så ställer jag upp den bredvid min säng. Och så ställer jag upp ett ljus. Och så ställer jag en termos. Och så när jag vaknar så är det min födelsedag. Och jag bara, åh mysigt, så tänder jag här ljuset. Och har frukost i sängen och öppnar min present. Och kanske någon blomma och sådär. Förra året, det var en jättefin födelsedag faktiskt. Jag fick så otroligt mycket gratulationer på Facebook och vi träffades på glassfabriken och käkade chokladtårta eller någonting. Och det var jättemånga fina tjejer som kom, jag fick en present från laget. Allting var bara perfekt. Jag har liksom fram tills nu känt att, vad fan, jag har inget intresse. Det är så sjukt jävla tråkigt. Och så har jag liksom funderat kring, vad är det jag gillar egentligen? Ja, surfa på internet, gå på loppmarknader, läsa bok och sånt. Det liksom inte känns som något intresse man kan göra en tisdagkväll sådär. Och det är därför jag känner nu att Durbin, det är ett sånt intresse jag verkligen skulle kunna lägga all energi på. För att jag har inget sånt, det saknas något så här. Jättestarkt intresse i mitt liv. Hej, vad är det? Vad gott det luktar. Det är bra. Gick det bra? Ja, det gick bra. Det var lite mörkt på slutet. Och ett tag kändes det som att det skulle börja regna, men det höll i sig. Det är bara att komma in här. Så trevligt. Hej. Ursäkta allihopa. Jag vill bara säga att vi börjar offskates först. Så sätt inte på er någon utrustning. Belgian Bob.
heter jag och jag har kört nu här ett tag och jag kommer vara er coach under den här tiden. Yay! Har ni fått förhållningsreglerna? Men när vi säger att okej, ta på utrustningen, då ska det gå snabbt liksom. Då ska man inte så här byta jubel och... Det ska vara gjort innan. Vi vill inte se någon som sitter och chattar med varandra eller kollar in varandras skydd eller någonting. Det får ni ta innan eller efter träningen. 5 minuter, okej? Jag kommer gå runt och titta. Den som nuddar med... vad ska man säga? Fittan, eller röven, eller höfterna, eller någonting i marken. Får också göra 10 armhävningar. Roller derby är en fullkontaktsport. Är väldigt tuff, krävs väldigt mycket. Kan vara farlig. Där är risk för att skada sig. Kom igen nu, sista! Pirik, mamma! Kom igen, snabbare! Snabbare! Det begrepp som klass och stat och kön och familj och så vidare och nation och så va, har inte den innebörden som det här innan va, så det är en annan typ av modernisering, eftermodernisering. Och ja, det är inte mycket mer än det här. Det skulle jag rekommendera typ en raksträcka i Malmö, så är det de som går förbi havet, du vet, mot Limhamn, så är det en sån, det är bara en cykelväg. Alltså ganska lång rakstycke med bra asfalt. Ja, han menar helt enkelt att det traditionella industrisamhället, alltså, det var grundat i sådana här. Och sen har jag typ drömt om roller derby också. Alltså typ att jag är med så här och bautar skittöntigt. Men alltså, det bara kommer till en så här omedvetet för att det har blivit så mycket av ens vardag redan nu. Men nu den 17 så kommer det ett sånt bout. Så det kostar 50 spänn. Vad heter det? Bout? Bout. Match. Stavas för B-O-U-T. Ja, du bara tar upp den där. Vi ska se här om det finns någon bout-definition, tycker jag. Det var lite spännande. Bout. A brief period of illness or involvement in an activity. Brief period of illness, det lär det vara. Jammer är den som ska ta sig runt och de andra ska tackla ner den. Vad tror du att du själv kommer på för position? Jag tror att jag är ganska så jammer potential, det är vissa som har sagt det till mig. För jag är snabb och jag har bra kondition och sådär. Skratta inte, man får berätta det här. Det är bara jantelagen. Nej, jag är så dålig så jag får nog inte vara med någonsin. Jag tänkte direkt att du skulle vara en jammer, inte en blocker. Nej, så att kanske jammer i framtiden. Och om ni ser att era siffror håller på att försvinna under bouten, så säg till mig, för annars så får ni inte vara med. Det var vi skulle spela mot Paris. Och så såg jag den här lilla fransiskan. Så tittade hon på mig. Och så var det sådär, ja men du vet som folk tittar. Och så skrattar blicken sådär. Ja. Lite flörtigt. Fast ingen av oss sa någonting. Och då så var det bara sådär att det sög till i magen.
Ja, och hon är ju faktiskt ganska kort. Hon är jättekort. Alltså, du kommer oräcka dig hit. Oj, men nu ska vi hon... Nej, är du seriös nu? Hur lång är Evil? Är hon kortare än Evil? Jag tror det. Oj, oj, oj. Hon men, alltså, vet, du, men då, hur kort är Evil? Inte så. Nej, ganska liten, men så. Då kan jag ha rullor på mig om hon inte hon har rullor. Hon kan ha rullor på sig igen. Hon får sova i rullor. Men det kommer det se roligt ut eller kommer det se gulligt ut? Gulligt tror jag. God kväll min vackra kvinna. God kväll min vackra kvinna. Yes, it's... No, no but almost. Okay, I can do that though. Yes, do that before 12. And then Maria is coming home tomorrow. Okay. So hopefully we have Skype on Monday. And then we can Skype. We have internet on Monday. Okay, hopefully you can. Yeah. Oh yeah. Okay. Dis bonjour à tes parents. Okay, I will. Okay, good. Det skrämmer mig lite ibland hur mycket det betyder för att jag... Om det skulle stå mellan henne och Derby, nu gör det ju inte det, men... Då vet jag inte vad jag skulle välja, jag kan faktiskt inte svara på det. Okay, we have a two-hour practice. It's going to be really intense. It's 15 minutes in. And I want you to do this fast. So if you know you're not one of the faster girls, do the inside. If you know you're one of the faster girls, do the outside. You need to stick together. Okay? Let's go. Det här är i princip förbjudet, att släpa foten bakom er. Tänk på det. Det här är också en fotled som väntar på att brytas. Om någon trillar på dig nu och har foten så här, var tror du fotleden går? Så tänk på det. En vissla, så vi åker runt. Jag vill se lite fart. Jag vill liksom att, och speciellt ni tjejer som jag vet kan åka fort. Jag vill inte ha någon söndagsåkning. Men jag är för tränad och tränar vi. Okej? Och jag tycker att Bobbycat är ett ganska bra namn för mig, för jag tycker att jag är en ganska stabil skejtare. Och en Bobcat kan man inte köra över hur som helst. Jag hade suttit och grävt med en Bobcat. Och det känns jäkligt coolt, det känns verkligen, jag känner mig som Tank Girl. Jag tror att det skulle vara kul att utveckla mitt alter ego Bobcat till en elak jävel. När jag spelar roller derby är jag Bobcat, men när jag jobbar så är jag Philip Andula. Det är mina alias. Philip Andula, hon är ju verkligen... Hon är ju tuff, liksom. Hon har liksom rosor på kinderna och är inte rädd för att hugga i. Och det är som att jag tror inte att jag räcker till. Men Philip Andula räcker alltid till, på något sätt. Jag blev jättechockad. Det var Hanni som kom till mig på en träning.
Och så sa hon bara, vi ska vara i samma lag. Jag bara, va? Vad menar du? Och hon bara, nej men alltså, i laget på riktigt. Det tog jättelång tid för mig att fatta att jag ändå var en av dem i laget, eller i B-laget då. Så tänkte jag bara, fy fan, de är duktiga. Jag kommer aldrig kunna göra sådär som de gör. Sen gick det skitsnabbt. Sen tog det kanske en månad. Sen kunde jag utan problem göra turnaround toe stops. Oh, you're showing me your muscles? Because you're laying like this. Oh, yes. Just because you're like that. You see? You sound very cute when you talk English. And also very dangerous and badass. Thank you. Yeah. Yeah, I've seen your bruise. Yeah. It's a grat. I want to... Why? It's itchy. Yeah, but it looks nice. It's a nice bruise. I know. But nothing more happened. I would have liked if you bled or something, you know? Yeah. Yeah, but a little bit of action. Because it really hurt. I'm trying to be romantic and cute. And all you write is sex. Yeah, okay. I go. Okay. Have a good day. I love you. I love you too. Good. Look, it is Pookie's sing. It is Pookie's sing. Hon ska flytta hit och... Jag känner mig lite orolig över det här att hon inte kan språket och det kommer nog bli, första året tror jag kommer bli jobbigast. Så det kommer vara vissa saker som vi liksom inte har riktigt koll på med varandra och så. Alltså jag menar, vi skypar ju när vi lagar mat och äter tillsammans och vi skypar och delar mycket av vardagen där. Och det är nog bra att ha delat den innan. Les zigzags. J'aime beaucoup. L'arrière. Oui, oui, oui. Moi aussi, c'est ma favorite. Jag mår bra, tack. Yeah. Your mask art is so good. Yeah. Mm. Is it because it's French? Maybe. Mm. Oh, it's Belgium. Wait, look at that.
if they are serious about this, then fucking I belong to the B team as well. I'm deeply disappointed over the way you chose the A and the B team. Pukki showed one enormous will and motivation while she, during the tryouts, took part of the exercises even though she had back pain. I found it obvious that she should be a part of the A team. I should make that big as well. I have many big letters in this letter. Where's my phone? Hej Lotta. Jo, det är bättre nu, men jag... Lotta says that it's extremely important for her that you know that she thinks that you qualify as a skater to the A team. Ja, det ska jag göra. Försöka formulera det lite moget och inte så känslofärgat. Ja. Ja. Ja, det gör vi. Hälsa vargas. Hej då. If I'm here, it will play a more big boat. It's just your pride right now that gets hurt a little bit. Okay? Yeah, because it's bullshit. Yes, all but we both know. All what she said is bullshit. We know, and Lotta knows that it's bullshit. And you're gonna prove to them that it's bullshit. And one day they might apologize. No. But during this period when they are you are waiting, you're just waiting in silence and you're building up your strength and then bam. No. Yeah. No. No? No. I think it's really silly. I think you should work your way through this. Säga nu vad jag gör i egenskap av huvudtränare, det är att efter varje träning så skriver jag om varje enskild spelare. Jag skriver exakt vad som har gått bra och dåligt. Jag sitter och svarar på mail. Nästan efter varje träning så har jag mellan 5 och 10 mail i min inkorg där folk frågar. Och det sitter jag och svarar på. Liksom. Och vad jag skulle vilja är att vi på något sätt sätter så här, ja. Men att en del, de avancerade tränarna har mer, alltså mer, vad ska man säga, kan besluta vissa grejer som rör den avancerade gruppen, att vi inte behöver klara det med de icke-avancerade tränarna. Och sen också att vi idag... Varför skrattar du? Nej, för det var ett roligt ord, icke-avancerade. Ja, men vad ska jag säga? Alltså, jag förstår. Och sen också att idag vi säger att vi kan inte vara 10 personer som tar ut laget. Det går inte. Vi kan inte... Vi har väntat i 2,5 veckor på att ha detta mötet och nu är många inte här. Liksom. Det känns som att hälften av oss eller mer är på väg att gå under väggen. Liksom. Så att jag tycker det är en bra idé, men jag tycker också att det känns svårt. Jag vill att alla tar så här 10 djupa andetag var och sen så kör vi igång igen. Och kan vi inte hålla det nere och kommunicera och hålla fokus så kan vi inte göra detta heller. Ta det lugnt. Jag säger det en gång till, så är det tredje och sista gången. Det är så jävla tråkigt att hålla ett pass när folk pissar in i huvudet. När det snackas hela tiden och när det inte visas respekt genom att man säger till att nu går jag ut, nu är jag inte med och tränar längre. Nu är jag trött, jag fyller på min vattenflaska och går och kissar. När man pratar om vad som har hänt under helgen, veckan, eller vad man ska göra till helgen, eller vad man ska ha på sig på batet. Det är skittråkigt att hålla i pass då. Det är en dryg kvart kvar, så jag vill att vi åker i en stor pack. Opposite direction, 10 snabba varv tillsammans.
Det är viktigt att vi byter position med varandra, tar på varandra. Och nu får vi prata med varandra! En 10! Oj, vi tar bara 5 varv! Jättesnabba varv! Och nu får vi prata! Och det är många som är aktiva i många grupper och många som lägger ner jättestor tid och jättemycket energi på CCR. Så att vi ska vara extra snälla mot varandra. Och är det så att du har din derbysyster bredvid dig, du faktiskt vet vilket arbete hon lägger ner i föreningen eller vad hon gör, beröm henne för det, för vi alla behöver klappa oss själva på axeln för att vi är så jävla bra. Det är så jävla bra att vi orkar hålla ihop detta och att vi orkar träna. Förlåt om jag har skrikit idag, men ni har varit extremt tjattriga. Jag ska stressa hem lite, men drick lite öl för mig också. Ja, men ska du lova mig? Jag ska vara så sjukt, jag måste hem. Åh, tack så mycket. Kan du dricka den hemma då? Ja, men jag ska gå hem och filma. Tack för det. Hej då allihopa! Jag fick ingen kram på flanget. Du jobbar jättebra. Ja, verkligen. Vänt det här så positivt. Det ska bli bättre. Jag vill inte tänka på hur det kan gå imorgon, för det kan gå lite hur som helst. Det här är mitt första bout. Jag vet inte vad som kommer komma, liksom. Första line-upen, då har vi Pivot IM. B2, Bitterfit. B3, Friggy. B4, Bob. Och Jammer är Happy. Och tyvärr är det så att vissa kommer få spela med. Vissa kommer få spela mindre. Vi vill spela så jäkla rent. Vi vill hålla oss in med armbågar, ingen backblocks. Jag har en extra. Men sjukdjurerna har ju inte det. Rikke, har jag svett läckt i röven? Puss, vi ses en stund. Ja, är det dags för min kvinna? Då vet jag att då blir det de andra. Jag kan inte ha svettigt. Puss, vi kör på banan. 5,5 nu. Jag har 20 minuter. Jag har Jag ska ju jamma. Hade jag varit en av 4 blockers på tracken så hade det inte alls känts lika nervöst. Jag hade inte haft alla ögon på mig. Nu ska jag ta poäng och jag ska igenom de där väggarna. Det är lite mer nervöst tänker jag om jag hade varit en blocker. Utan det är bättre att gå ut, så springer vi upp på insidan. Det kommer gå jättebra. Gud, vad andetag. Kom, ringa. Thank you.
barn bakom. Alltså vad fint. C'est romantique, non? Oui. Pookie, I'm thinking. I like to play basketball, but I also like to be in bed with you a little bit tonight and not just sleep. Mm-hmm. There's no sex in the kitchen, baby. This is the hug. No kissing. Just comes up. Det har hjälpt mig jättemycket att se andra spelare i ligan och i laget som tar det lugnt ibland. Och då kan jag säga att de kan ta det lugnt ibland. Då kan jag också göra det. Jag måste påminna mig själv att inte vara för hård mot mig själv alltså. Pendulet tar initiativ och gör val hela tiden och är väldigt självsäker i sin roll. Men det är inte Bobby Cat på samma sätt liksom. Bobby Cat är ju ändå... Jag kommer liksom inte undan från mig själv. Trots att jag är Bobby Cat. Och Jessica är mitt emellan allt det här. Alltså jag är en... Jag är en liten människa som har fått ett liv. Och jag har försökt att ta det på allvar. Så gott jag har kunnat. Now we've been apart for a while. The memories of us. Keep coming back, I'm aching to be touched by your smile. We've been apart for a while. Memories of us keep coming back, I'm aching to be touched by your smile. Det var en väldigt konstig känsla att ha satsat väldigt mycket. Och sen så bara, helt plötsligt så var det någon litet streck på en sticka som gjorde att
Nej, jag ska inte träna mer. Det kan inte... Nej. Alltså... Men känner du ingen så press att du vill att det ska bli bra eller sådär? Ja, men det är alltså... Nej. Nej. Det är vi inte de första som gör detta. Du menar att det har funnits föräldrar tidigare? Ja, exakt. Okej. Men tänk hur vi beter oss... När vi får hem en sån här liten grej, det tror jag inte vi kan sitta och bestämma om att det kan vi bara sitta där och bara... Vad gör vi nu? Exakt. Mm. Vad tror du? Det händer inte så mycket. Det känns som att mitt liv står på paus. Lite som att jag bara går och väntar nu på förlossningen så jag kan börja spela roll i där igen. Och så har vi haft både jag och B-laget att man ska skriva lappar till varandra och peppa varandra och lite sånt där. Och så var det folk som skrev typ att jag kommer ha en sån himla bra karriär och det går så himla snabbt för mig och ja, så här, en av de snabbaste utvecklarna i CCR och så. Och så bara när jag läste det så bara fan. Jag bara, jättekul att du tycker allt det här bra om mig, men jag kommer inte kunna fortsätta. Vad sa du? Jag bor med mamma och pappa. Ja, du bor med mamma och pappa. Var bor vi? Kommer du ihåg vad det heter? Vad staden vi bor i heter? Malmö heter den. Malmö. Malmö, ja. Malmö FF. Malmö FF, ja. Vad är det för någonting? Är det ett fotbollslag? Du knåter bort sig nu. Vi har ingen gurka kvar till salladen. Går du ner? Ja, går du ner. Tack så mycket. Jag äter gurka. Vi som familj har satt lite nya riktlinjer. Att det är så här derby 3 dagar i veckan. För att jag vill spendera mer tid med familjen. När jag satte den här gränsen så kändes det ganska svårt för då var jag inne i det. Då... Ja, men jag tränar varje dag. Då kändes det som att det här fixar inte jag. Men alltså nu känns det som att det är så här det ska vara. Jag måste kunna spendera mer tid med min familj. Och det känns ändå bra. Det känns som ett sunt beslut. De är lite sönder där framme. Kan du laga dem? Jag kan inte. Försök. Jag kan. Så klart du kan. Vad är det? Det är mammas tandskydd. Du tränar med den? Jag har den på mina tänder, ja. När jag tränar. Tänder. Ska jag visa dig? Ja. Så man inte skadar sig. Jag inser att, nej men att familjen faktiskt är så pass viktig för mig. Och det är väl okej att sätta den kanske på paus eller på hold ett tag. Men inte hur länge som helst. Du, tack för hjälpen innan när du hjälpte mig att byta hjul och packa. Det var väldigt snällt. Men dörren betyder mer nu än vad det någonsin har gjort. Och det här är bara början. Bobbycat. Det är din. Mm. Ska vi titta i den? Ja. Kan vi göra. Kom, hon ligger. Nej, hon springer ju på rullskridskorna. Ser du? Kommer du ihåg vem det är? Ja. Vem är det? Fink.
Ja! Mamma. Allting beror på kanske så här, hur snabbt man läker efter sin förlossning. Men i början av nästa år ska jag vara tillbaka och träna. Man kan så här, åka med barnvagn och skates. På min tjej så vill jag att hon ska börja spela derby.